välkomna till den här filmen och till Gullarullans äventyr som består av mig, Åsa och Johanna och våra pugs Zorro och Dora. Vi har klarat av punkteringen som ni såg i förra filmen och allt gick jättebra, så nu tyckte vi att vi verkligen var värda den där fantastiska stora glassen på smultronstället. Och så träffade vi Bergens Bilbo och åkte till Örnvikens camping. Och där blev det lite husbils hemma hos också. Häng med! Men jag vill ju ha det där gula i Trosa. Men det känns dåligt. Jaha. Det är likadant. Ja, men det ligger ju inte i Trosa ju. Nej, vi ska bo på Öland. Alltid. Och i Gullarulla. Men det var också ett väldigt fint hus. Till Salo i Sörpan. Där framme ligger Göta Lejon. Gloria och Göta Lejon. Mem står det där. Fina Göta kanal. Här är en av båtarna. Får vi se här. Söderköpingsbrunn. Jätterätt. Titta vad fint. Villa Rosa. Nu har du något i ansiktet, ska ta bort det? Eller vill du ha det? Jaha, nej, det är blod. Är det blod? Ja, vi kan inte ta bort det. Alltså det är bara lite torrt. Ja, ja. Oh. Bättre sent än aldrig. Ja, det är så fantastiskt. Ja. Verkligen, men nu får vi äntligen äta glass. Som vi har längtat efter detta. Ja, jag förstår det. Gud vad roligt. Hej! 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 Sitt. De bjuder på hundglass här på smultronstället. Här får du lite glass som spillde på mig. Titta Dora! Varsågod, glass, yummy! Mjukglass! Åh! Hundglass. Och vi har det i frysen också. Så här hundglassen. Älgglass var det. Och lite olika. Nej, de bråkar om glassen. Ja, Gullarullans äventyr. Jag filmar för fullt här. Ja. Nej då, nej, här kör vi YouTube. Det här är YouTube-nöte här. Ja. Åh, den såg också jättefin ut. Ska jag skriva ett gin? Nu firar jag dig in. Ja. Men du, de var inte. Förstår ni hur, liksom, ser man hur stora de här är? Det är ju helt makalöst. Wow. Oh, smaklig måltid hör ni nu då. Ja, samma. De bråkar. Eller så leker de. Jag vet inte. Trevligt att träffa husbilsfolk. Men nu blåser det ju så mycket så nu vet vi inte om det hörs igen. Vi tog samma glass. Det gjorde vi. Samma likadant. Fiesta med popcorn och kolasås och vad det var. Ja. För du ville inte dela. Nej, jag var girig och det får jag äta upp nu.
Jag ångrar mig bittert. Jag skulle dela. Men ja, jag trodde verkligen inte att det var så stor. Men så var det. Så var det. 18 ton klarar den här bron. Tror jag att det klarar. Jag tror det med. Eller har mycket på semestern. Ja. Nu efter den här glassen så. Nu ska vi ta Örnvikens camping i alla fall. Och vår sista natt. På den här resan, sista natten med Gullanrullan, den här gången, yes! Oj, ovanligt att man inte får cykla. Vi och ni. Ja, det ska bli spännande att se den här campingen. Har jag sett de här fantastiska filmerna och det verkar ligga så fint vid vattnet och fina sådana här glampingtält på bryggor och klippor och grejer. Ja, jag tror att det blir jättefint faktiskt. Här är Slottsruin, Stegeborg och Sankt Anna. Skönberga kyrka. Åker vi lite slingriga vägar här på Östergötlands östgötska slätten. Jag ska bara kolla lite på det. Kolla rötterna där. Wow. Det ser
med blandskog och lite ängsmark och lite klippigt och sån här kuperad terräng och grönt. Ja, det är fint. Fint när man... Här är ju vatten också. Flaggan, nu ska vi vara framme. Jaha. Gud, tänk om vi har åkt till fel camping nu. Men det stod ju Ardviken väl. Men här står ju lite bilar. Men det borde ju vara någon skylt, eller? Nej, det är det stora. Ja, måste köra vidare. Oj. Vad står det där för någonting? På den lilla? Ja. Jag ser ingenting. Nej. Ja, där kanske det är mer guppigt där borta då. Och här är mer rakt. Den obemannade kiosken. Handla och stötta din förening. Vad var tömningen? Jag vet inte. Ja, där. Här står det tömningen. Står det? Ja, men det är ju sån där vatten där. Vatten, ja. Men det är ju växtvatten. Jaha. Där då, vad är det där för något? Vi måste gå till vatten. Eller är det där nere? I don't know. Oh, nu är vi äntligen framme i Örnviken. Oh, den här... Kanske den här blåa som åker runt. Ja, så kan det vara. Så nu ska Johanna fylla på lite vatten, kolla vad vi kan tömma och sen ska vi se om vi kan hitta en plats som vi ska stå över natten, vår sista natt här på det här äventyret. Och där nere ser det ju också mysigt ut med... Ja, de står där nere ser jag nu. Ja, nu kommer de där nere tror jag, så de kanske vill säga om det finns plats. Ja, men jag ska åka upp och tömma nu. Ja. Latrintömning. Står du där? Nu har vi bokat plats nummer 5 bredvid Berggrens Bilbo. Som står där med utsikt över vattnet, men jag inte vet vad det är för vatten. Står det, vi har ingen GPS där. Nu kom vi helt fel va? Ja, vi skulle ju kört ner där. Ja, då får vi köra runt här. Ja. Man kan inte köra så. Nej, du får köra så då. Ja. Skulle köra ner där egentligen. Ja, precis. Men här gick ju bra. Jag trodde inte att man kom ner, men det gjorde man ju. Kolla, här är brygga, sklingan. Du vill bada. Bada. Det är lite skumpiga vägar. Ja. Det är lite skumpiga vägar. Nej, där ska du ner. Jag tänkte så. Tänkte du helt förvirrad nu? Bara vill åka till badstranden. Ja, precis. Nu vill jag bada. HB 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Då måste du väl backa in? Eller hur? Nej, det behöver du inte. Eller vänta nu. Om jag backar... Nej, då står det. Jag har den dåsen så länge. Nej.
Nanna. Jag ska in i rumpan. Nu då ska vi se. Kan jag inte göra mer? Jo, så den var helt nere med och den var alltså i den här cykelfilen. Mm. Så då hade de ju varit i den ändå och kört. För han kom ju tillbaka sen den där klossen som stod bak. Mm. Och sa jag skulle plocka in den där varningslängen, men den var ju helt förstörd. För det var någon som hade köpt över den. Här var vi! Ja tack, var hamnar jag? Vad är det här för bil? Och vem är ni? Vi är ju Bergens Bilbo. Och Helene heter jag. Och vi har en Detlef. Jag frågar mig inte vad det är. En 2007. Men det står, vad står det? Advantage? Eller? Adventures heter den, ja. Eller Adventures? Adventure. Då. Äventyr alltså. Ja men typ så. Ja, ja. Ja. Och därför tyckte vi också att det passar bra att heta Bilbo. Mm. För Bilbo har ju äventyr. Precis. Ja. Så här bor vi just nu. Ja. Och ni har ju bott här sedan april va? April flyttar vi in. Ja. Och ska bo till mitten på augusti. Ja. Ungefär september. Så typ 4 månader. Typ 4 månader. Mm. På ett rum och kök. Ja. Kanske man säger. Ja. Ja. Men det har gått bra eller hur? Det är jättebra. Jag ska ställa mig här. Så ska vi se. Ja. Här går det att vända stolarna kanske? Det går att vända stolarna. Ja. Det gör man ju jämnt då. Ja, nu håller jag på att filma här för fullt. Okay. Ja. Ja, och så lilla vardagsrummet här. Och lilla vardagsrummet, ja. Och köket, arbetsplats. Mm. Allt i allo. Yes. Och lilla köket. Jaha. Ja. Och här är överskåp och lite lådor. Ja. Ja. Så det är och gasspis, ja. Och jag brukar säga det, jag är lyx, jag har 3. Ja. Ja det tycker, för mig passar det bra. Ja. Jag tycker om att ha 3. Ja. Det jag saknar. Men du har inte jättestor yta. Nej, ja, här har du lite. Här har du lite. Det saknar jag. Och så är jag lite feg, så jag vet inte hur mycket jag törs att använda de här glas. Hur mycket jag törs att ställa på. Nej, precis. Så jag brukar säga, jag använder den här lilla snutten. Ja. Och den här lilla snutten. Ja, precis. Ja, men man får bli lite fiffig så. Ja, ja. Ja, och sen har ni kyl och frys, ser det ut som där. Jajamän. Ja. Det har vi. Yes. Så vi har ju ingen ugn, men vi har med om den. Ja. Jättemycket. Ja, vad härligt. Ja, den är super. Vad är 3 i topp på Omnian? Potatisgratäng, potatisgratäng, potatisgratäng. Okej. Okay. Ja, det är i stort sett där vi främst använder Omnian till. Ja, vad härligt. Faktiskt, men jag tycker att den är riktigt bra att göra. Riktig potatisgratäng. Ingen där färdig. Nej, köpa, utan från riktigt, början. Ja, potatisgratäng. Ja, vad härligt. Jag älskar potatisgratäng. Ja, men vi gör också det. Ja, ja. Härligt. Alltså, nackdelen med vår bil är att vi har tvärgående bäddar. Vad är det för nackdel att den får klättra över? Ja, jag får alltid ligga längst in och jag går aldrig upp på nätterna. Nej. Så ligger jag längst in. Christer ligger längst ut. Ja. För han går upp på nätterna. Men det är jobbigt om bägge, den som ligger längst in om den måste ut. Det, ja, det är ju tufft liksom. Ja. Så där har vi sagt, om vi ska byta bil, då ska vi ha långbäddar. Ja. Eller ja, men liksom någon annan variant. Ja. Så att man inte är tvungen att klättra över den andra. Hur länge hade ni haft den här? Var det 2021? 1,5 år. Ja. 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 December. Så det är första husbilen? Det är första husbilen, ja. Så man lär sig ju. Ja. Vi har ju också bara ett och ett halvt år har vi också haft den. Så man lär sig. Och vi hade ju liksom, när vi tittade, vi började prata om hur vi ska köpa husbil. Mm. Så sa vi, åh, jag vill ha separat dusch och toalett. Mm. Det var jätteviktigt. Så vi har ju liksom, vi har ju dusch nära och toalett nära. Ja, okej. Okay. Men det är ju samma rum. Men det är ju först nu när vi bor i den som vi använder duschen. Ja. Den har vi ju aldrig använt innan. Så vi sa, varför hade vi det som önskemål? Ja. Man tror, man har så mycket föreställningar. Ja. Som man liksom lär sig. Så det var inget viktigt för oss längre. Nej. Jag skulle inte ens behöva dusch. Jag skulle vilja ha en utomhusdusch bara man kan dra ut genom fönstret och kanske duscha av sig på sommaren. Men nej, jag behöver inte dusch. Nej. Verkligen inte. Nej, och vi är ju ofta så här, vi frikampar ju framförallt nu bra. Varje natt så sover vi ju gärna någonstans utanför stan. Men sen har vi för det med att vi har ju tillgång till dusch. Ja. Och vi har tillgång till tvätt. Vi har liksom folk runt omkring oss. Ja, vi kan åka runt och tvätta. Ja, för ni utgår från Norrköping. Vi utgår från Norrköping. Och vi jobbar sover i Norrköping. Ja. Och vi sover gärna nära Norrköping. Ja. Vi vill inte ha så långt att köra på morgonen. Nej, jag fattar. Så vi har hittat 2 eller 3 ställen så här som vi liksom barvar mellan. Ja. Innan vi väl flyttade ut, då var vi och letade massor. Och här kan man stå, och här kan man stå. Vi har aldrig nyttjat av. Vi har 3 ställen som vi åker runt på. Favoställen, helt enkelt. Och men vad har du bakom där? Det är garderob. Här är garderob. Eller? Så det är garderob.
Jättemärkt. Ja, men våran panna. Ja, den som vi köpte. Ah. Och våran panna sitter ju här inne också. Ah. Mm. Får ni varma kläder då? Ja, det kan jag säga att de är. Ja, de är jättevarma. Ja. Men hur, ni tycker att ni har fått rum med grejerna när ni ska vara här i 4 månader? Eller har det varit trångt? Vi har lite kartonger utställda lite här och där. Ja, ja. Så vi hos har, vänner och så. Ja. Ja. Vi har lite så extra kläder. Mm. Eftersom vi flyttar ut. Undrar om han vill in nu. Han fryser där ute. I och med att vi flyttade ut i april. Då var det fortfarande vinter. Då har vi vinterkläder. Så vi har ett gäng med sommarkläder. Lite, hos, lite släktingar och så här. Ja, ja. Ni behöver liksom inte rulla runt med allting. Nej, nej. Och vi har liksom försökt att tänka vad är det vi behöver. Mm. Men sen är det ju att vi har ju inte skåp till allting. Nej. Så vi har ju liksom saker som, det får stå i sängen när vi inte sover, så får man flytta ner det. Yeah. Men garaget är ganska stort, va? Det är stort, men det är fullt. För vi har cyklarna i garaget. Ja, det har ni. Okay. Jag tycker att det känns skönare att ha cyklar i garaget. Men ganska små cyklar som är där. Ja, det är såhär uppfällbara. Ja, precis. Ja. Men de tar ju sin plats ändå, såklart. Ja, det är det. Oh, ja. Och sen är det ju att vi kan, men vi har all förvaring har ju vi liksom bakåt. Mm. Och vi kan ju inte ha hur tung Nej. Bakaxel som helst. Så är det ju. Den är ju en gräns på. Mm. Så då har vi liksom, när vi kör så har vi saker ligger in bakom. Mm. Och så varje natt så får man liksom plocka ner och ställa dem liksom lite runt så här. Ja, men det är som vi. Man plockar runt kassar. Ja. Och jag menar, skulle någon komma in när man ska göra ordning bädden? Vi gör ju ordning, du vet, den här varje kväll. Ja. Alltså det ser ut som, jag vet inte vad liksom. Ja, men man har ju den här lilla, jag brukar säga husbilsdansen. Ja. Man får ju liksom, okej, ska du gå förbi? Men ja, men så är det ju. Och jag bara, jag går in på toaletten så gör du klart nu. Ja. Så den är, men så vi har ju toalett också. Ja. Den är ju inte förberedd, men det kan jag ju göra för det är lite snabbt. Det här tog, vi kan flytta vårt handfat, men det tog 1 år innan vi fattade. Vi sa, det sitter en vrid knapp här. Och vi sa, men vad är det här för något? Det händer ju ingenting när man vrider på. Och vi fattar ingenting. Och sen helt plötsligt så kom vi på, jaha, man kan öppna. Och så kan man flytta handfatet. Så man får plats man får på toaletten. Plats på toan. Nej, men gud, ja, men det var ju ett helt år fattade vi. Ja. Så här gud. På toan. För det är ju så trångt på toan. Ja, men det är jättetrångt. Herregud, ja. Det är inte gjort för mig som är lite större. Nej. Nej, men så är det ju. Det är det inte. Så att, ja. Men det, hur lång är den? Är den under 7? Nej, det är 7,15. Mm. Är den. Men det som är nackdelen är att den är väldigt låg. Ah, okay. Så vi törs inte åka typ färger. Nej. För att vi har slagit i bak. Överhänget är så långt och så lågt. Men jag tycker andra har också lika lågt. Och de åker. Har vi lika lågt? Eller? Nej, jag tycker nog att det är högre. Ja, men vi har redan kört på där bak. Men det var ju inget, det var ju mitt fel. Nej, så det är ju liksom så här, man är lite rädd. Ja, men det förstår jag. För och så här. Ja, för ramper och sånt. Ja. Så det har vi inte vågat än. Nej. Var har ni varit då? Vi har kört mycket Skåne förra sommaren. Österlen eller i mitten? Nej, vi började Helsingborg för vi var på teater där. Mm. Så vi började semestern där. Mm. Och sen åkte vi liksom ut med kusterna upp till Sölvesborg nästan, Nogersjö. Mm. Och sen vände vi rakt igenom Skåne tillbaka mot Båsta. Mm. Och sen körde vi lite Kinna och sen körde vi Vänern runt. Ja. Sen har vi hållit oss liksom runt Norrköping och utgår från Norrköping. Ja. Och sen går vi 10-15 mil. Ja. Finns kanske ju så mycket att välja på. Ja, och jag återkommer gärna till samma platser flera gånger. Ja. Och ni är ju duktiga på att stå ett par dagar på samma platser också, om ni hittar bra platser. Jag vill gärna stå minst 2 dygn, eller 2 nätter, så att jag får en hel dag att utforska området. Mm. Jag tycker att det är, sen är det klart, vi åker ju bara och sover en natt också. Det beror på vad man gör, men jag vill gärna se området. Ja, men jag håller helt med, det ska vi bli bättre på också, verkligen. Åker kanske bara 10 mil, jag vill inte åka mer. Nej. Nej, men jag håller med. Och sen det kunna stanna och utforska. Och det är inte, jag behöver inte ligga på väg. Nej. Jag vill gärna stå still och flytta. Men jag vill gärna inte stå på samma plats hela tiden. Utan jag vill gärna flytta runt lite. Ja, fattar. Men nu är vi på en himla fin camping här. Ser det vackert. Vi är ju grannar här på Örnvikens camping i, är det Söderköping eller Valdemarsvik? Jag tror eller någon, det stod mitt emellan. Valdemarsvik som adress. Men vi kommer ju från Söderköping ner. Ja. Mot Södra Finna i skärgården.
ska vi ut och utforska lite nu då. Men tack för tittarna, ja, hör du. Ja. Då har vi ju precis det stora garaget där. Ja. Ja. Det är ju stort. Ja. Men jag törs ju liksom inte ha för mycket grejer i. Nej, nej, men det fattar jag. Och markis har ni också, ja. Vi fick ju väga upp den här. Ja. Vi hade alldeles för mycket och vägde alldeles för mycket vi med själva. Så vi valde ju ganska direkt att väga upp den. Så... Vad menar du med väga upp den förresten? Jo, först fick vi köra 3,5 ton. Ja. Vanligt 3,5. Ja. Men då har vi väckt upp den så vi får väga 3,8 nu. Jaha, ni har liksom, jag vet inte vad det betyder. Ja, registrerat om den. Jaha, jag trodde du menade att du har varit och vägt den. Nej, nej, utan vi har registrerat om den. Nej, ni har registrerat om den. Kan man göra det också? Ja. Så vi får ha 3,850 Okej. Och det behövde vi inte... Nej, vi behövde inte göra några förändringar på bilen. Nej. Utan den var förberedd för det. Så var bara pappersgrejer, ja, och så en ny registrering. Jaha. Och inte nytt körkort. Nej, nej, nej. Vi är så gamla. Vi så ja, gamla, ja, ni har ju det där farfarskortet. Vi har farfarskortet. Ja. Vi får köra på dem. Men, visst inte det. Man kan tydligen registrera om husbilar och få upp maxvikten. Så de hade från 3,5 till 3,8 nu. Men då får inte jag köra längre. Jo, nej, det kanske inte hon får då. Nej, nej, det är om då, nej. Nej, nej, då går det ju inte. Du får ju köra ändå. Ja, nej, det går ju inte. Men det var häftigt att det gick. Ja, ja, men det är det. Och sen tyckte man ju det så att åh, nu har vi mycket plats som helst och mycket vikt som helst. Men ja, det har man ju inte ändå. Nej. Ska jag låsa, skulle vi iväg eller? Ja. Jag hamnade bara på ett litet hemma hos där.